Anders, Jeanne! Pour la Lisa! Ska vi göra Lisas klänning? Oui. Babidé! Oui. Le choreografi. Slagsköd, vår loge av skapar glädje. Här känns trångt. Jag går in och kör tur i de röda bönorna numret. Oh, no, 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 impossible! Oh la la! Accompagnez-moi. Det var dags för fransk nyscirkus. Nyscirkus? Borde inte ha varit nycirkus? Det är för sent nu. Okej. La place de Eiffel est placide. Yes! Oh! Bonjour les! Regardez, le chat est là-bas. Et moi. Le tour de Eiffel, c'est grand, c'est grand, c'est grand. Petit, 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 petit chou. Min klänning kommer aldrig bli klar i tid. Fast det är klart, varje final på Börsen kan ju vara både pajig och plump och platt. Och alldeles, alldeles underbar. Lisa Nilsson. Åh, men den är ju fantastisk. Ja, den är den. Dumt slut. Den kommer att bli jättefin. Kommer att bli? Ja. Den är ju klar. Ja, men modellen är ju klar. Men jag menar, den riktiga sen, den kommer ju bli vad magnifik. Vadå modellen? Jag har mätt precis. Det är exakt varenda millimeter. Yes. Vi har följt ritningen. Lisa, du ska in på scen nu. Oh. Idioter! Nu får ni fixa det här. Dum snut. Vet jag står i kön till dess du svarar på min bön att få en kväll med dig. Gå ut med dig någonstans och få en chans att i en dans du bara ser på mig. Och efteråt så går vi någon annanstans och får oss lite lugn och ro. Sen så är det hänt förstås, jag säger någonting fånigt som visa flinten får du popcorn. Det var väl ändå utomordentligt fånigt. Förlåt. Dina ögon ger besked att du är tämligen så led på dessa tre små ord. Och fast du inte tror mig nu för mig så finns det bara du på denna jord. Jag övar på en vacker fras och full av skönhet och av gras att säga dig. Jag spar den i mitt minne och har kvar den till kvällen du går ut med mig. En välvald stund champagnen som du bjuder på och stjärnorna på himlen blå. Sen så är det hänt förstås, jag säger någonting fånigt som visa pattarna, visa, ajajaj! Fånigt! Ja, jättefånigt. Jättefånigt. Men inte lika fånigt som det där de som säger sluta gitra, börja trolla! Ja, det är ju skitfånigt. Och sen det här, sa flickan efter varje mening, det är ju fånigt. Ja, jättefånigt. Sa flickan. Ja. En välvald stor champagne som du bjuder på och stjärnorna på himlen blå. Och sen så är det hänt förstås, jag säger någonting fånigt som I love you. Ja, men det är ju jättekul när jag kommer från Tyresö, verkligen festligt. Ja, men det är ju I love you, I love you too, I love you, I love you too.